Följer ni Sindor på TikTok? Ja. Den som visar först kommer få den här Slinders gift. Min telefon är död. Din telefon är död. Ja, då var det Sindor. Okej, du var först. Okej, du följer mig. Tack så mycket, jag uppskattar det. Eftersom du gör det så kommer du få en Slinders gift. Tack så mycket. Vad är ni här på Drottninggatan idag? Shoppar. Ja. Eller vi ska shoppa. Vad kan ni vara? Grish eller laidback? Eller vad är det för typ av stil? Men det här jag ser, det här är lite old money style liksom. Ja. Och vad är det för stil det här kan vara? Ja. Nej. Allt möjligt liksom, bara... Ja. Ja, jag hör. Tack så mycket. Vad tyckte du? Var den fin eller? Den var jättefin. Ja. Är du nöjd eller? Jag är jättenöjd. Vad tyckte du? Var de fina eller? Jättefin. Har någon en favoritlåt förresten? Enemies kommer alltid vara min vänner. Hellre tennis för sjuk som har hänt. Okej, det var bra va? Vad tycker ni folk att det här borde göra? Följa. Slindor. Tack så mycket, jag uppskattar det, men ni får ha en förtjänst trevlig dag så. Tack detsamma.